Tjena sammans, det är Terios och Leroxia och vi kör en... Battle! Yeah! Och detta är en 30 subs special extra video. Fast det här är ingen 30 subs special, det här är bara en extra video. För att jag är så glad för att jag har fått 30 subs. Vi har snart nått 35. Jag bara fortsätter komma in subs hela tiden, det är helt sjukt. Jag kommer inte göra någon specialvideo för 30 subs. Jag kommer göra för 50 subs. Och... det kommer inte vara någon så fresh och det var en som kommenterade att Hugo vill göra det. Och jag är tyvärr tvungen att göra det för jag sa att jag måste göra det. Han kommenterade. Så i alla fall, en ledtråd, det kommer vara skitäckligt. Så, yeah. Nu kör en PvP här. Vi kör med Hotkeying. Det är så här, det finns ett plugin som heter Old School PvP. Som gör så att man dricker mushrooms juice fortare och den ger liv istället för hunger och så vidare. Och det finns en sak som kallas Hotkeying, för er som inte vet så, ja, det är typ när man slår dem. Det är när man fightas och, eller äter mushrooms. Byter till mushrooms juice och sånt som man fightas. Men, håller på. Och anledningen till att jag gör den här videon, är lite anledningen, anledningen är 30 subs, men den är lite till Simon Sigge X, Simon Sigge X, som sa som tror att jag är dålig på Hotkeying. Nej, han sa att du får träna Hotkeying skills. Ja, nej, han sa inte att jag var dålig, men han sa att jag behöver träna. Och jag vill bara säga till dig Simon att jag vet inte om du läste kommentaren jag skrev, men i alla fall att den där videon, de där videorna är gamla. Han har bara lagt ihop massa gamla HG-klipp som han har gjort. Ja. Och jag kan bevisa att han är mycket bättre. Jag var inte ens lite bra på Hotkeying då. Jag håller med dig Simon, men jag har blivit mycket bättre nu. Du skrotade oss. Mycket bättre nu. Så ja, då kör vi. Jag mot Arvid. Båda vi två är väldigt bra på Hotkeying har jag märkt faktiskt. Vi har kört några ronder och det är olika hela tiden för båda är ungefär lika bra. Så ja, då kör vi på tre då. 1, 2, 3. Okej, där får jag se till ord. Och om Hugo förlorar så ska vi köra två fighter för... lag. Ah, mitt svärd. Dang it. Okej, jag vann första ronden, vi kör en till rond. Mitt svärd! Alltså allvar. Det är såhär något jättesep med den här servern att om man kastar ut någonting så landar det ingenstans utan det bara försvinner. Så råkar jag klicka på den där knappen. Med hans svärd. Jag vill köra till rond. Jag kunde inte vunnit den där matchen. Nej. Men då kör vi en till då. Vi kör två till eftersom... ja, vi kör bäst av tre. För att den där räknas inte, kom igen. Okej då. Ska vi köra tre till menar du? Nej, två till. Två till. Okej. Så det står 0-0. Kör på tre då. 1, 2. Om jag råkar kasta ut mitt svärd nu, då får jag skilja mig själv. Ja. Då är det inte mitt fel längre. Wow, inventory. Fortfarande inte mitt fel. Nej. Inventory swap. Och jag känner på mig att jag kommer dö. Kommer du dö också? Jag vet inte. Ja, det var lag som ni såg där. Men okej, det står 1-0 till honom. Det lagar till för mig också, som ni vet, för det... jag hade en sup kvar och ungefär halva hoppet. Så det där var det ganska jämnt fight. Ja, det var rätt jämnt fight, men... ja. Vi har inte fått ta in en ny mushrooms du i hoppbaren. Både Arvids... Arvids kanal i description ifall ni vill checka ut hans kanal. Han lägger ut några kit reviews och kanske kör gameplays och let's plays och sådär. Men i alla fall. Nu kör vi en andra rond. Om du vinner den här, då så har du vunnit det här. Om jag vinner här, då är det oavgjort. Och det betyder att vi är ungefär lika bra. Vi kör inte en till då, då är vi lika bra. Så ja, kör på tre då. Nej, nej, titta han kommer. Han kommer, okej, vi ska bara köta sönder honom lite. Känns som hans, nu är tillbaka. Vi har försökt få en till match i snart 40 minuter. De här skitungarna bredvid håller på att komma in och fighta så och hålla på och vi överdriver när vi säger skitungar för de har stört oss i 40 minuter nu.
40 minuter. De har tagit 40 minuter vår helg. Eller vår fredag. Och bara liksom hoppat ner till oss. Och är med i våran fight. Det är sjukt jobbigt. Så vi har fått vi har en fight utan dem. Han Fairfax, som ni kanske ser. Han har hacks. Ja. Det kanske inte syns nu, men han har det. Rage hacks har han. Ja. Som gör rekorden till Sony. Han tog ut honom. Ja. Okej. Okay. Och då kör vi en match nu då. Kör vi 3, 2, 3. Mushroom still. Mushroom still. Fin sång jag kom på där. Mm. I like mushroom stills. They're so warm and nice, you know. Där! Du dör aldrig när jag dör. Sådär ja. Men i alla fall, det blev oavgjort. Det betyder att vi är ungefär lika bra. Eller vi är ungefär lika bra. Så ja, tja Jennifer. Jennifer, gå ut i mitt rum. Jag håller på att spela in. Snälla. Ja, i alla fall. Det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Och här kommer mitt nya outro som jag har gjort idag. Så ja. Nu får ni se det och vi ses i nästa video. Hej då! Hej då!